Vi ska gå vidare i programmet. Det har blivit dags för panelhumor. I lag Kristin sitter ikväll Kristin. I lag Peter sitter som vanligt Peter. Och vi kickar igång med en gång med rond 1. Och det är Peters lag som börjar. Eller du menar att det är Leif Pagrotskis lag som börjar? Ja, du menar att han är kort? Ja, exakt. Okej. Kristin, det här är din första bild. Kristin, vad säger du om den här bilden? Göran Persson är fet! Ja, och han blir lite smalare. Jag tror nog inte det! Nej. Peter, vad är det som fattas i den här meningen? Vadå, vadå, vadå i vadå? Ingen aning, men det kanske är... Snusmuffen kullimurmur i kussimurran. Ett poäng till lag Peter. Och vi avslutar med ett telegram direkt ifrån Turkiet där det tydligen är svårt att komma fram på vägarna på grund av alla kamelerna. Mer panelhumor nästa vecka med nya komiker. Vi ses då.